I landet Okibokisokidoki så föds det en gyllene fjäril var 3000 år. Den bjuder på äventyr utan dess like. Hej och välkomna till Okibokisokidoki. Det är jag som är Peter och här har vi Jonas. Tacka, tacka Peter, jag kan ta över här. Det är jag som är Jonas. Lite av den här galna. Jag kan dansa. Jonas, jag älskar din dans. Nej men gör det. Nej men fortsätt. Nej men ja, fortsätt. Ska jag beatboxa? Ja men gör det. Peter och Jonas var väldigt bra på att dansa, men det var inte riktigt det vi var här för. Fan säger du? Gillar du inte min dans? Men vadå? Gillar du inte hans dans? Även fast vi gillade deras dans väldigt mycket så var vi här för äventyr. Ja men vad är det där för stil? Vadå? Är vi dina clowner eller? Inte okej! Vad fan är det här? Vi måste vara på äventyr för din skull. Plötsligt så kom den gyllene fjäril. Peter och Jonas började följa efter denna fjäril. Det var verkligen början på ett äventyr, tyckte Jonas och Peter. Peter, genskjuten! Ja. Genskjuten! Okej, okej. Jag kommer här bakom den. Jag kommer här! Vi har den, vi har den! Yes! Peter och Jonas förstod sedan att de skulle släppa den gyllene fjärilen så att de kunde följa efter den till äventyr. Du vet vad jag tänker, Peter? Grillfest! Ahaha, grillfest, motherfucker! Grillfest, hela dagen min bästa vän. Dansa, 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 sen grillar vi igen. Oj då, vi brände den, vi hade ingen koll. Dansa, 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 det spelar ingen roll. Tackar pojkar, ni gjorde det möjligt för mig, demonernas demon, att kliva fram. Nu när den enda glimten av hopp har brunnit upp. Vad gör ni då? Grillfest eller? Tack för att ni tittade på den här videon. Vill ni ha kul så kan ni ju titta på vår extra kanal där Adrian har gjort en video där han googlar det roligaste som finns. Han liksom googlar och sen kommer det fram så här roliga förslag. Kolla vad roligt han har. Är kattmat farligt för hundar? Farligt för barn? Barn ska inte äta kattmat. Ja, om du inte gillar det, då kan du väl googla på en lösning till ditt problem. Alltså att du är dum i huvudet alltså. Hur löser man det? Ja, det tror jag inte det går va. Jag tror du får leva med det hela livet va. Hej då.